Jag var 5 år gammal när jag började spela fotboll och det gjorde jag med ett pojklag, för det fanns inget flicklag därifrån jag kommer. Så jag fick ta rätt så mycket skit eftersom att jag gjorde en eller två tunnlar för mycket på pojkarna. Men jag lärde mig otroligt mycket och blev en tuff brud i lyxförpackning tidigt. Och sen tog jag steget vidare för att kunna utveckla mig själv och få lov att spela med flickor i min egna ålder och bli ännu bättre som fotbollsspelare. Tyvärr nu på senare år för att vara med om det absolut värsta i min karriär. Då jag kunde varit med och avgjort och tagit det första guldet inom svensk damfotboll någonsin. Vår idrottspsykolog visade oss en låt av Håkan Hellström som hade en fin rad som jag tror jag kommer att bära med mig för resten av mitt liv. Sluta aldrig försöka trots att du är täckt av ärr.